Hej bara. Och välkomna med på en ny veckovideo. Idag är det nu, den börjar nu här på torsdag. Idag är det torsdag. 9 oktober. Och nu ska vi lite iväg, ni får se. Och testa en sak. Och så ska vi till butiken. Så häng med. Och nu har vi varit i butiken så nu får ni se vart vi far nu. Bekant ställe. Vi behöver lite tillbehör. Och så får ni se vad vi ska testa. Biltema. Det var en fin sak att Biltema kom. Till Borgå, till vår hemstad. Här säljer de kaminfläkt. Men vi har ingen kamin så det blir inte aktuellt. Nej, men där är också. Ja. Vi tog först för litet men så började vi fundera. Det måste ju vara lite större så att vi får skotta grus på lördag. Det var inte bänk. Nu vet jag det. Nu får ni se, vi är här i Biltemas café vad vi ska smaka på. Ja. Fick nummer 1. Får just se vad vi har beställt. Och tack, jag tar här kameran lite. Tack åt den följaren som hade gett ett litet bidrag. Där är på beskrivningen på min kanal så är där att man kan ge ett bidrag om man vill att vi ska bjuda på kaffe så att säga. Men vi vill inte ha kaffe nu så vi kom här på en annan sak som är nyhet här i Finlands Biltema. Så ni får just se. Ja, det var tunnbrödsrullar. Och det har jag ätit någon gång i Sverige. Så nu får vi se om här är lika med mos och räksallad som det hör till att vara. Här får man nog inte egentligen någonstans annars. Men nu har det kommit till Biltema. Därför testar vi. Och tack åt följaren som möjliggjorde det här testet. Och hon är mätt. Där är nog mos och allt som det hör till. Men ingen räksallad. Så för det får den lite minus. Man blir nog mätt. Så var det. Vad ger du för betyg? Från 0 till 5 är skalan. 4,5. Eko 4. Inte 4,5. 4,5 av 5. Menar du så? 4,5 av 5. Jag ger 4 av 5. Jag skulle ha gett mera om det skulle ha varit räksallad. Och jag har nog inte många sådana ätit i Sverige någon gång. Och där var det räksallad. Så det hör väl till. Och tusen tack ännu åt det följaren som bjöd oss på det här. Så om ni andra vill bjuda oss på något så där i kanalens beskrivningar finns länk hur man kan göra det. Via den kan man göra det. Buy me coffee. Var vi hem, nu ska vi kolla lite på butikskassan. Där var dill. Issallad. Leverkorv. Tomatleverkorv. Där, vad är det där? Det är något 5 år. 5 år. Glutenfri batong. Trattpaprika. Vad sa du? Trattpaprika. Ja, det är konstigt. Kål. Mera kål. Crème fraîche.
Kaffe var faktiskt på erbjudande. 3,95. Den här får man ju äta först imorgon. Jo. Vitlöks- och smörbatong. Vitlök. Rökt norsk lax. Majonnäs och fisk. Buljong. Köttfärs. Malakött som vi säger på finlandssvenska. Par kilo. Citron och lime. Och så har vi lite läskeblask där ut som vi köpt. Så sambutikskass. Kanske vi. Och så får ni se vad vi lagar på veckoslut. Häng med. Nu är det fredag. Som ni ser så. Träden är riktigt gula. Måste lite filma dem när de lovar blåst imorgon, så blåser de väl ner de här bladen. 10 oktober. Morgon ska vi försöka få den rak, den här, fylla lite grus där under. Och så här fint det här. Vågar. Det ska nog bli bastu, men jag slutar just jobba. Men inte där i det bastun nu idag. Det blir inomhus. I elektrisk bastu. Fin höstdag. Där har vi 900 kilo grus som vi tänkte fylla där under. Som blev kvar från det där. Nu blir det bast. Här var en ren som var ta förbad. Det var inte kött. Fredagsbast. Grannrö. Nu var fredagsbastun avklar. Kom här lite ut. Ut och svalka. Det var kött. Aj nä. Lite sallad här till kvällsmat. Jag kokar faktiskt ris i påsar. Det har vi någon gång använt, men det är enkelt. Och vad heter det där som hänt ris? Uncle Ben's. Långkornig ris. Som man behöver inte dosera. Så vi får se vad det blir. Jag har lite räkor där och smälta. Ska det bli med rökt lax. Den andra huvudpersonen, hon kör där paprika. Och där har vi den fjärde huvudpersonen. Inte officiellt, men nu är hon ju med på nästan alla videor. Och så ska vi ha sallad och dill, mycket dill. Laxen. Ska vi sätta lax i sallad? Här händer det katastrof och elände. Den där fina rispåsen sprack. Ja, jag behöver inte sån här nu. Katastrof! Och det sprittar överallt det där. Jag behöver inte nu. Inte jag heller, men det hände. Det hände och vi är glada att... Och 10 minuter senare så har vi faktiskt en laxsallad färdig och allt börjar bli klart. Efter att vi har ylat och skrikit. Men vad heter det? Yla och skrikit. Jo, men ni känner säkert alla igen er att när allt faller runt golv och tak och sånt så är det inte så roligt. Allt är uppstädat nu. Men att berätta gärna era historier när det har hänt så att
Det händer alltid emellanåt också. Det har hänt värre än det här. Det har runnit gröt hit runt omkring. Mjölk, ja. Så vi har inte mer än de där listerna där nere. Och tur att vi inte nu hade, för då skulle vi ha blivit att riva lister och allt. För det var lite bakom. Det exploderade den här rispåsen. Så berättar jag, kommentera. Så här bra blev det trots allt. Här är glutenfritt vitlöksbröd och här är gluten och här är salladen och så lite räkor. Det var nog... Riset var överallt, men nu har vi städat bort det, så nu är det bra. Nu ska vi smaka. Nåja, nu ska vi smaka då på laxsalladen. Så det var lite dramatik när vi smakade. Och så får du gärna ta bröd. Vitlöks. Ja, men nu är det så att jag måste ändra det här. Ja. Det får inte vara nära gluten. Vi har en som har celiaki och så. Det är jätteviktiga. Det är vitlöksbröd. Oj, det ska bli gott. Nåja, så ska vi hugga i oss. Och så skålar vi med lite chardonnay. För fredag kväll. Aj. Och så imorgon får ni hänga med oss vad vi... Imorgon är det lördag och så får ni hänga med vad vi sysslar med imorgon. Det här var vår fredag. Och räkor. Det kan inte bli bättre. Vi njuter. Det är tidig lördag morgon. 11 oktober. Nu ska den tredje huvudperson anlända. Och kaffet är på. Och nu slocknar den där utlampan. Vid vårt hus. Där ska vi ta tag i den där säcken. Eller en spadtag i gången. Och det ska börja blåsa. Utlovas det. Så då far löven. Så på det sättet. Häng med. Nu har vi fika här. Det var nog så gott. Där hade vi lite av laxen och så hade vi kastenslever. Leverkorv. Tomatleverkorv. Nej, men så god. Ja. Nu bär det sig av igen till butiken. Och som ni ser så har det börjat blåsa. Det är tredje huvudpersonen. Så här nära har vi ditt näsimman havet. Och se så fina träden. Ruska, ja. Blåsten har börjat. Det är fint ljus det här morgonen och fin rusk. Nu är vi hos den tredje huvudpersonen vi har för förnödenheter. Nu har det börjat blåsa riktigt redigt. Det regnar löv emellan. Så här ser här ut.
Jag har nog filmat förut. Byxorna på när vi är ut. Ja, vi ska vara ut sen senare. Vi ska först sätta maten i ugnen. Just du att bo här då? Kyllä. Hon steker kål. Vi ska ha kållåda igen, det är det bästa. Ai fårikål. Nej, får kållådan. Det skulle vara gott med fårikål. Vi har inga fårkött så vi har kållåda. Sen ska den få koka en timme. Vi såg ett sånt recept och det blev Det blir jättegott. mycket bra bara. Ja. Det blir så färdigt. Jo. Här Jo, men förbereder vi om det kållåda. blir för mycket så då blir det inga. Nu ska det vara kött i. Jo, men för mycket för. Så du Ja. gör nog sån Kött är kinko. gott. Kinkogumma! Här har vi Normalt kött är gott. buljong som vi ska sen Här kommer i sätta i lite. bakgrunden alltid mitt tal. Ja. Nu ska vi flytta husvagnen lite så att vi får fylla här. Här tänkte vi fylla utav det där som är där i säcken. Så nu är hon här och tar upp tassarna. Så ska vi dra vagnen lite framåt så att vi slipper att fylla grus där under. För fast vi har den där kilen där Ja, men så räcker den inte. Den lutar hitåt ändå. Så vi ska se hur långt det räcker det där Jag sanden. tror att vi måste ha efter nu för att det ska bli... Nå vi ser hur långt. Vi ska... Jo, jag tror att det inga räcker. Det Nå, vi ser. Den är ganska liten. Mm. Nu har vi flyttat 1000 kilo sand där. Det var hårt arbete. Och vi hade bara såna jappa, annars skulle det inte ha blivit till något. Men det är ju bra att säga efteråt när man inte filmar liksom. Nej, men inte hann jag filma. Inte hann jag filma. Nu ska vi backa husvagnen där och så får vi den kanske mycket rakare än den va? Det är otroligt bra. Nu står den helt rak. Nu har vi satt i grus där under. Nu har vi helt rak husvagn. Vi ska sen börja lägga den till vinter. Tömma vatten och sånt, men nu är den helt så som den ska vara. Nu är kållådan färdig. Och den ser bra ut. Yes. Den ser jättegod ut. Tack. Det. Nu är sandsäcken bort. Och nu får det tredje huvudperson hem till sitt hem. Och solen bör snart gå ner där över byn. Klockan är något lite före 5 på lördag. Det är söndag nu. Och nu ska vi lite färdigställa det här. Här är sådana. Det var så grovt det där gruset att här är sådana här stenar blev det lite från igår. Och de är inte bra för bilringar och inte för snöslungan heller. Så nu är tanken att vi tar bort dem. Så är det färdigt. Och som ni ser så vi har så vår gård lutar så mycket så. Men nu står vagnen fullständigt rakt. Vi har mätat med vattupass. Ja, det är fint. Snart ska de komma arbetsmänniskorna hit och såga lite där från tallen. Eller vår son. Och de att inte faller kvist på segerbåten i vinter. Den andra huvudpersonen har bakat blåbärspaj åt arbetsfolket som är på väg. Lite vild. Nummer M. Nu har ju magen ner i backen. Nej. Nu är här full. Håll igång, nu ska det tas ner kvist. Ja vähän lyhyemmällä varrella. Vaikka se joutuu veneen toiselle puolelle. Niin,
Et pääsee sahaan tuolta. Saatana. Nu ska det falla just. Vedetään. Mä näen sen sahan ja täältä. Nyt rutisee saha vaan. Vielä. Oi vittu. Det är tungt. Kyllä sä tiedät miten. Hyvin vedetty. Onneksi et ollut tossa. Niin. Kyllä. Tossa. Siinä on. 1, 2, 3. Ei. Den är seg. Okei. Pitäkää veto. Okei. Fåglarna flyttar. Jag har zoom på. Nu är det dags att tacka för det här veckan som gått. Tack åt er som har sett hit till slut. Nästa söndag kommer det ny video. Kom ihåg att gilla och prenumerera om ni inte redan har gjort. Kommentera. Det är roligt. Vi ses igen. Hej då! Patrik från Tarkis, han filmar varje dag. Med kameran i handen, han går och står i rad. Från hem till Thailand, han visar oss allt. Hans vlogg är äkta, den är aldrig kall. Patriks bok är bäst, ingen kan förneka. Han talar svenska, här får vi veta. Från morgonens kaffe till kvällens strand. Patrik från Tarkis tar oss i hand. Hummer och middagar vid sjö. I Thailand han simmar, det ser vi ju så. Med vänner och familj han delar allt glatt. Patrik från Tarkis är livet så skatt. Patriks bok är bäst, ingen kan förneka. Han talar